Ja, jag blev lite besviken på att vädret blev så milt. Jag hoppas på lite mer frysgrader och mer snö. Så fransmännen och de här divarna att de skulle frysa till och kanske tycka lite obehagligt att komma hit. Så det var min... Jag blev besviken på att jag hoppas på lite mer kyla och lite mer skånsk, robust, blåsig vinterkyla. Hela Sverige pratar om det här som en väldigt speciell match. Hur speciell är den för er och för dig? Ja, alltså, jag har ju sett Zlatan då är 99, så jag har sett han, så inget speciellt så. Om man ska vara helt ärlig, jag har sett han i MFFs tröja. Det är enda som betyder någonting för mig. Så om han har kommit tillbaka och spelat för MFF, då var det en helt annan grej. Men jag har helt sant upp mig. Det gör jag faktiskt inte. Vad kommer han att få för mottagande på Malmö stadion ikväll? Jag hoppas han får en golfapplåd när de ropar upp hans namn. Sen efter det så är han som vilken motståndare som helst. Faktiskt. Du har följt Malmö sedan 80-talet. Hur minns du de här åren med Zlatan? Ja, alltså ett starkt minne som jag minns jättetydligt. Det är... När Tony Flygare tar straffen upp i Halmstad 99 då och missar straffen, då är Zlatan kommer in. Men Tony Flygare tar straffen och missar. Sen efter det så är det ju rosar där ner då ju. Så åker vi ur. Men annars är det faktiskt i Superettan när vi har 2-2 mot Västerås på stadion. 2-2 och Zlatan gör ett fantastiskt mål. Han placerar bollen i bortre hörnan. Och vi vinner med 3-2. Han avgör där i sista minuten. Det var precis som att där kliver han in och gör det målet där som är så jäkla viktigt. Och det var ändå superrättan där, men det var så stor steg. För det var så avgörande moment där. Det var mot Västerås. De var rätt bra då faktiskt. De låg i toppen. Det var vi i Djurgården och Västerås. Han gör det målet. Vi är mot 3-2. Det var vändningen. Sen efter det så bara... Ja, det var misstöpet där för mig faktiskt. I superrättan då snackade de alltså 2000. Att du rådde fotbollsfeber i Malmö är ju ingen tvekan om. Hur var det på den tiden på ståplats? Du menar under Superettan? Ja, under Zlatan-tiden. Det var inte lika tryck och lika mycket folk. Ja, det var ju... Jag kommer ihåg att vi skulle ju spela på gamla IP. Men vi spelade bara en match där på, tror jag. Vi mötte Assyriska eller någonting. Men ja, det var där 6-7 tusen. Alltså så här efter man tänker efter. Det var kul ändå att man var med och fick se honom spela då. Inte ens i Allsvenskan utan var faktiskt Superettan. Jag kommer ihåg när vi mötte Djurgården och förlorade med 6-1, 6-0 borta då i Superettan där uppe i Stockholm och Zlatan spela. Då tänkte man liksom inte, ja, Zlatan, det var så normalt. Zlatan springer runt i vår ljusblå tröja, det var inget konstigt då ju. Men hade han kommit tillbaka nu, det är det jag vill. Han kan köpa eller hyra in storbildsskärmar och allting här på Stortorget, men Det räcker inte. Det köper inte jag. Ska han göra någonting för Malmö som han inte snackar om. Han ska göra någonting tillbaka. Han vill ge tillbaka till Malmö. Då ska han komma tillbaka och spela för klubben. Inte vara motståndare. För idag är motståndare. Och idag gillar vi inte han. Och då kommer han att få lyssna på den atmosfären som är på Malmö stadion. Hur kommer det att låta ikväll då? Tror du kan få igång gänget här eller? Ja, jag sjunger inte på beställning. Men han kommer bli lite skakig i brallorna. Det tror jag. Han kommer... Vi har mycket bättre publik än Paris. Kan du få igång gänget här eller? Ja, jag kan försöka. Håger!